Så, det här är en unik dom som jag nämnt. Det är ju faktiskt en svensk och rwandisk medborgare som begick krigsbrott i Rwanda 1994. Alltså folkmord, var delaktig i folkmord. Och nu blir vi dömd i Sverige för de här folkmorden, för folkrättsbrott, dömd enligt svensk lagstiftning. Alltså 20 år senare då, 1994 begick det. Överklagat till Svea hovrätt, men det stannade där, högsta domstolen tar inte upp det här. Och det här är då en giltig dom och blir dömd till livstidsfängelse. Er roll är det här för som rätten och samhället i den här kursen, det var faktiskt att titta på vilken bevisning hade man för att kunna döma den här personen. Och var det ganska krångligt att få fram bevisning eller inte. Det kan vara väldigt svårt när det gäller såna här brott, internationella brott, att få fram bevisning. För att man kanske måste resa till platsen. Man kanske måste hitta vittnen som man ska förstå på ett annat språk. Och de måste våga vittna. Och det hände för så länge sedan. Och det är väldigt stora kostnader förenat med såna här domar då. Principiellt är det väldigt viktigt, för det visar att alla länder som erkänner internationell lag skapar faktiskt möjlighet att fälla såna här människor var än i världen och bor. Varför det här inte lämnades till ICC, alltså internationella krigsdomstolen, det beror på att den här personen blev också svensk medborgare i Sverige. Alltså på något sätt förfalskade sin identitet, eller framgick inte att man hade begått de här hemska krigsbrotten då. Och den här domen diskuterar även trovärdighet i vittne och sånt där, så det är bortom rimligt tvivel att personen har dömt, alltså begått de här handlingarna. Det är faktiskt så att är man svensk medborgare så står man inför svensk rätt då. Precis som det första folkrättsbrottet som begicks i Sverige var faktiskt av Jackie Arklöv, som begick brott i forna Jugoslavien, men sköt ihjäl poliser tillsammans med några andra i Sverige. Och då fick också krigsrättsbrott, alltså åtalad och dömd för det då, folkrättsbrott. Det hände på 90-talet. Den domen har jag också i viss omfattning, ja. Oh, han var väldigt förvirrad kan man säga. För att han var ju mörkhyad men ändå nazist liksom. Så att han var väldigt förvirrad i allting. Och det är ju oftast det, de som ansluter sig till sådana där ideologier är bara fyllda av hat och förvirring. Och ja, i övrigt i behov av allt möjligt faktiskt. Precis som, det är därför det här, varför jag visar den här filmen The Experiment för rätten och samhället, ni som, eller organisation och ledarskap, ni som har med. Det är för att jag vill även visa vad fängelsen gör med människor också. Det är så här att ifall fängelsen inte är bra utformad, då blir man sämre av att komma in i fängelse. Så när man kommer ut från fängelse så kan man riskera att vara en värre förbrytare än vad man var när man kom in. Så det är för väldigt bra att ha den i samklang med den här kursen, alltså reflektera över det. Det var bara parentes, men så ni vet det då. Ja, okej. Hovrättens domslut. Hovrätten tillämpar 22 kapitlet 6 paragrafen i brottsbalken. Och endast på det sätt tingsrättens dom har hovrätten ogillar åtalet till en del avser angreppet Ruhiro och Nya Mishba. Alltså det var två ställen som hovrätten säger det är tveksamt där, man ändrar dom. Men i övrigt så lämnar man bifall då på tingsrättens dom då. Vi ska gå ner och titta vad den är. Vi ser här att det här är kostnaderna då för de här advokaterna och åklagarna och övriga jurister. 1,5 miljon här till exempel. Ytterligare 1,5 här till exempel. Ytterligare 1,5. Redan här så har vi faktiskt 4,5 miljon kronor. Bara på några jurister här på arbete och i hovrätten. Vart då? Ja. Man tillerkänns, alltså att man får det då. För att man har jobbat i det allmännas tjänst. Och då får man... Det här är lönekostnader kan man säga. Jo, men de har jobbat flera år med det här. Ja, de har gått... Alltså, de har jobbat flera år med det här. Så det är rimlig ersättning. Alltså flera årslöner. Det här är en lång dom som har varit. 2,5 år satt han häktad, då har jag för mig. Men i alla fall. Ja. Nu ska ni få titta på tingsrättens dom. Vi ska gå ner till den på en gång. Det här med skulden och sånt där, det kommer ni att få, kan ni läsa sen i sammanhanget när ni läser själva bevisningen. Vi ska bredda ner till tingsrättens dom.
För hovrättens dom är bara en bättre sammanfattning av tingsrättens dom om man säger ungefär likadant som tingsrätten, vilket man gjort här. Man har alltså dömt till folkrättsbrott och inte ändrat det i någon omfattning. Nu ska vi se. Snart så kommer jag till tingsrättens dom. Som kommer här sen. Så brukar det ofta svara då. Alltså att när man kräver ut en dom, då får man alla domar i en dom, så att säga. En jättestor dom. Hovrättens först, tingsrätten sen. Det här var ju för ytterligare, det här var ju inte för ett halvår sedan, utan för ett och ett halvt år sedan dömdes i tingsrätten. Så det tog ett helt år till då att hålla på och debattera samma frågor i hovrätten. Just för att det ska vara rättssäkert. Och då var tilltalad då Stanislav Mbanenande. Jag kan inte uttala det här och jag säger inte att jag skulle kunna göra det heller. Vad är domsluten då? Begångna brott. Folkmord. Och lagrummet är ju då lagen i svensk lag som bestraffar då folkmordshandlingar. Det har man även i svensk lagstiftning och internationell rätt. Och det är lagen 1964-169 om straff för folkmord. I sin lydelse för den 1 juli 2009. Och folkrättsbrott, grovt brott. 22 kapitel 6 paragrafen första andra stycket brottsbalken. Det är de två begångna brotten som han har gjort. Och påföljden, du kanske kommer att fråga om, men då förklarar jag nu. Det är fängelse på livstid och inte komma ut efter 8, 10, 20 år efter gott uppförande. Utan det är livstid, för det ska vara det i och med att det här är ett internationellt begånget brott. Och man respekterar även internationell praxis, det är livstid, man sitter inne hela livet. Ja. Det ska vara tills han dör, men det är ju 25 år. Men alltså, det där är ju hur rättsutvecklingen är. Men man kan tänka sig att den här personen, precis som Breivik, lär ju sitta åtminstone 20-30 år. Det är ju så här, det är det ni ska få titta på nu sen. I uppgiften också, när ni tittar på bevisningen, vilket ni kommer att få titta på, då ska ni få titta på hur rubriceringen är här. Den kommer vi att titta när vi spelar in och försöka tolka rubriceringen. Är den här bevisningen faktiskt enligt rubriceringen? Stödjer bevisningen folkrättsbrottsrubriceringen? Alltså hur definierar man folkmord enligt det här lagrummet? Det kommer vi att titta så att varenda grupp vi håller på att prata i den här podcasten i radioprogrammet kommer att gå igenom bevisningen brottsrubriceringen så att alla kommer att ha chans att lyssna på bevisningen brottsrubriceringen om och med och börja på att tänka kring vad är ett brott och vad är en bevisning till brottet då. Det är svensk domstol. Ja, det låter för osagt. Det är visst. Ja, men nu går, visst, men det, som det är spekulation, men nu går vi vidare till det ni ska hålla på med här då. Här har ni era grejer. Ni ska titta på sidan 52, ser ni här, 52. Men ni ska inte titta på alltihop, nu beror det på vilken grupp ni har och hur ni blir lottat. Ni ska titta på sidan 52 till och med... Vad hette det? 103. Och då kommer du få några var här. I 10 grupper. För det är 10 punkter. Men det handlar om bevisningen, va? Det handlar dels om motivet. Och lojaliteten den här personen hade mot regimen. Alltså ni såg ju den här filmen Hotel Rwanda. Hutu-regimen. Hade han motiv och lojalitet mot den här regimen. Och uppgiften om hans verksamhet i Kibui. Alltså vad hade han för verksamhet där? Vad gjorde han åt regimen? När han kom dit. Och förberedande aktiviteter innan då folkmordet. Alltså bevisning kring det. Och slutsatser där, va. Understödjande bevisning kring det här. Och massakern i Rohiro och Niami Shaba kanske det uttalas. Det blev, i hovrätten så blev han friad från de där två. Men då ska ni titta här på vad var det för bevisning. Varför blev han friad då i hovrätten för just de här två men dömd för alla andra. Då kan ni ju titta. Den gruppen som får det har väldigt intressant där då. Ja, jag lottar ut det. Massaken vid katolska kyrkan.
Och det här hemmet då, var han delaktig där eller inte? Ja, tydligen har han blivit dömd just det. Massaken vid Gatvaro-stationen, massaken i Vagasirika, steningen då, mordet vid Guesthouse Kibue, utrökningen, massaken i Bisesero, innefattande Gitwa och Karungi, och rekrytering av förövare, alltså rekrytering av soldater, interhand för de här som ni såg, va? Och sen sammanfattande straffrättslig bedömning. Vad sa du? Det står ju här. Ni ska, per grupp ska ni bara läsa några sidor var. Det räcker det, för det är ganska krångligt språk. Och titta på ni ska alltså titta på brottsrubriceringen av de här två som man har blivit dömd för. Folkmord och folkrättsbrott. Och sen per grupp då titta på några sidor. För ni har bara den här lektionen på er och gör det. För sen ska vi bara spela in det här nästa lektion. Så att jag kommer att runda av nu alldeles strax här. Folkmord och folkrättsbrott måste bevisas. Det var därför ni fick se den här filmen för Human Rights Watch som E-team. Att det räcker inte bara med att säga att någon har gjort något. Man måste bevisa vad som är handlingen och inte. Och ibland så fuskas bevisning. För att ifall det är två som har krigat mot varandra så försöker man fuska bevisning. För att sätta dit motparten så att säga. Så att i alla rättegångar måste man pröva bortom rimligt tvivel. Och det är det som gör det så komplext. Och det är det som gör det så omfattande. Det är därför domen är på 140 sidor. Flera års arbete. Frågor om upplägget. Så.